Hej och välkomna till ÖIS-vännernas YouTube-kanal. Vilken match idag. Oj. I första halvlek började med 0-0. Sen blev det 1-0. Sen blev det 1-1. Vi fick två skadade spelare som fick gå ur plan. Aj. Det är inte bra när vi får så många skadade spelare. Sen i andra halvlek stod det fortfarande 1-1. Men det motsatta laget fick två röda kort. Det tycker jag var bra. Ja, man blir bara så jäkla glad. Om man vet vad det, om det var rätt eller fel. Jag tyckte det var rätt att de fick röda kort. Spelaren som, ja, jag vet inte vad som hände. Men jag tycker han gjorde bort sig där. Och vice tränaren som bör klaga på domaren. Vad bra att han också fick ett rött kort. Och sen får jag också påpeka att jag tycker det är lite konstigt att vi ÖIS-are åker ända ner till Spanien. Eller Igor åker ända ner till Spanien. För att hitta nya tränare när vi har våra unga ÖIS-laget. Att de inte kan komma in i fotbollslaget. Det tycker jag är konstigt. Varför ska vi åka in till Spanien och hitta nya spelare? Ja, men det är upp till er ÖIS-are i klubben och välja. Men jag tycker ni skulle satsa på de unga talangerna i ÖIS. Ja, ni får gärna kommentera vad ni tycker om man ska satsa dyra spel i andra länder istället för att ta in våra spelare i våra unga lag. Så hörs vi nästa gång och ha det. Och som vi alltid vill ÖIS-are säga, amores est fres. Så hörs vi nästa gång. Hej då! I startelvan. Asolaj är ju avstängd och Brorsson kommer in igen. Spelade ju de första matcherna för oss. Och är absolut redo för match igen. Herman Sjögrelli blev sjuk här på morgonen. Och Anton Andreasson ersätter honom. Ni har haft lite problem med målskyttet om man ser över starten av säsongen. Hur har ni arbetat för att få igång det? Det är ingenting som vi reflekterat över. Vi jobbar med helheten i vårt spel och jag kan inte säga att målskyttet har varit en specifik del som vi jobbat med. Utan det är snarare att vara lite mer solida bakåt och släppa till färre målchanser som jag tycker har varit. Lek? Jag tycker Landskrona gör ganska bra. Vi kommer inte riktigt åt dem i vårt pressspel. Men de kliver mycket folk också, så det finns ute bakom dem när vi vinner bollen. Hur passar det dig att de pressar så högt? Ja, men vi blir ju lite låga i perioder. Och vill väl ha ett bollinnehav lite högre upp i banan. Men som sagt så finns det ute bakom dem och där måste vi löpa in och jag tror de kommer tycka det är ganska jobbigt om vi fortsätter löpa in bakom dem. Hur skönt var det att få sätta dit kvitteringen? Nej, men det var skönt. Det kändes som de kom ut första 20 och spelade ganska bra. Så det var skönt att vi fick en väg in i matchen genom kvitteringsmålet där. Exakt, det låter bra där. Tack för att du stannade till. Tack själv. Så. Daniel, vad säger du om andra halvlek och insatsen kommer från era sida nu? Ja, så det är en tuff första halvlek för oss. Det är ett bra Landskrona som flyttar bollen på ett bra sätt. Vi gör vad vi kan för att stänga dem högt. Hoppas att vi kommer åt dem lite bättre andra halvlek. Hoppas också att vi kommer in bakom dem oftare när de kliver så som de gör. Ja, de pressar ju högt upp redan vid insparkarna. Hur passar det er? Det ska passa oss väl. Det kanske inte har gjort riktigt idag, men jag hoppas att vi kan leverera någonting i andra halvlek på det. Skickligt lag där vi får jobba stenhårt och har lite tur som får med oss en poäng. Ja, är du nöjd med hur laget spelade efter det röda kortet i Landskrona? Det är klart att vi vill trycka tillbaka dem och skapa fler målchanser, men vi har inte tillräcklig kvalitet i vårt offensiva spel för att behålla bollen och få det momentumet som vi vill ha. Och som lök på laxen så blev det också två skador. Jag tolkar det som två skador när Ailton gick ut och Ackerman gick ut. Vad är uppdateringen där? Jag vet ej. Två skador. Mm.
Och det känns såklart illa. Ja, det är klart det. Kan du ändå se att det finns någonting ni kan ta med från den här insatsen? Ja, men vi krigar och vi blockar skott och vi kämpar. Det tar vi med oss i hjärtat för att jobba hårt för ÖIS. Kvalitetsmässigt så går vi tillbaka till träningsplan och nöter på. Thank you.